Thomas Fjellner, ordförande i samhällsbyggnadsnämnden. Det är samrådstid för Klippanvägens förlängning. För det första, vad innebär samrådstid? Ja, det är en del av detaljplanarbetet. Det är ju första delen i en sån process. Och den här delen är ju till för att vi ska få in synpunkter från alla som har synpunkter. Och inte minst alla myndigheter runt omkring. Så vi får reda på deras ställningstagande, sakägarna och synpunkter från alla. Vanligtvis så sker ju det här samrådet fysiskt med ängelholmarna. Hur ska det genomföras nu när vi är mitt uppe i en pandemi? Det är en mycket bra fråga. Saken är ju den att normalt när vi genomför den här typen av samråd så har vi det 2 kvällar i veckan kanske. Man avsätter 2 kvällar för ett samråd. Men den här gången satsar vi brett och mycket större. Så att jag tror att det här samrådet kommer bli väl så bra utformat i det att vi kommer ju ha alla handlingarna till exempel till stadshuset, biblioteket. Vi kommer också använda oss av det digitala så att säga. Och det viktiga där är ju att där kan man då också ställa frågor och få svar från på kommunens hemsida. Vi kommer också ordna ett tillfälle där man ska kunna chatta med både våra tjänstemän och politiker. Sen ska vi naturligtvis också ha någon form av fast utställning. Och den får ju då bli utomhus. Vi tänkte ställa upp en fast utställning på växthustomten. Och sen skulle jag ju personligen gärna vilja se att vi hade någonting ut med Storgatan också bakom ett skyltfönster kanske. Så att jag tror att vi kan nå rätt så långt. Jag tror att vi kan nå fler än normalt. Det kan till och med bli bättre än normalt. Jag tror det. Men hur kommer det sig att ni väljer att genomföra samrådet trots att det är den här pandemin? Ja, men vi vill ju få saker och ting gjort. Det är väl den ena saken. Vi vill få saker och ting att hända. Och jag har fått ett uppdrag att ta fram en detaljplan. Och då gör vi det. Och sen är det ju faktiskt så att vi vet ju inte hur länge den här pandemin ska pågå. Så att jag tycker att vi gör det här på ett säkert och bra sätt. Kan du garantera att alla ges möjlighet att tycka till i frågan? Ja, det kan jag absolut göra. Ja, den här frågan kan ju inte på något sätt gå någon förbi utan att de vet om det. Och vi kommer nog föra så mycket väsen omkring detta så att jag är helt säker på att alla kommer vara medvetna om detta. Mm. Och hur kan man då tycka till? Man kan väl till exempel gå in till vår kundtjänst. Man kan skicka in skrivelser. Man kan lämna in yttranden. Det finns många sätt att göra detta på. Man kan göra det på nätet direkt till kundtjänst. Om man nu inte har en direkt synpunkt utan man vill ställa frågor istället, hur ska man göra då? Då går man in på hemsidan så finns det frågeformulär där. Alternativet är att man ringer till kundtjänst och sen så ber man att få prata med någon planhandläggare. På planenheten så kan man ställa frågorna direkt där. Vad hoppas du att den här samrådstiden ska leda till? En bra samrådsredogörelse där alla har fått komma till och de där vi kan tillmötesgå, då ska vi tillmötesgå det. Och framförallt att vi blir kloka genom att höra med andra myndigheter hur de ser på det här. Men vi vill ju få ett omfattande samråd för att sen kunna gå vidare. Vad skulle du säga att Klippanvägens förlängning betyder för Ängelholm? Det betyder ju väldigt mycket. Vi har ju väldigt dåligt vägsystem för att klara av att komma till resecentrum och en ny stadsdel vid stationsområdet på havet. De vägarna vi har idag kan inte tillgodose det och vissa av dem är ju faktiskt trafikfarliga. Men den här diskussionen om Klippanvägens förlängning har pågått i många, många år. Vad är det som säger att det går att genomföra det nu? Ja, men det är väl så att verkligheten har kommit till fatta oss politiker skulle jag vilja säga. Alltså vi har ju kommit till någon sorts insikt om att vi kan inte ducka för den här frågan längre. Ska vi kunna bygga en helt ny stadsdel vid stationen och samtidigt ha ett resecentrum som ligger där det ligger? Då måste man ju kunna komma dit också på ett bra sätt och man måste kunna försörja den här stadsdelen. Och då betyder det att vi behöver den här trafikleden. Tack så mycket. Tack ska du ha själv.